har vi kört lite drifting. Grabbarna har fått gasa av sig och åkt lite grann. Nu är det precis semifinalen avklarad, så nu blir det final här i Dragon Jetski Invitational, som det heter så fint. Som har kört här också, alla vad de har kört. Haft roligt idag. Planerat inför vintern, och vi kommer göra mycket avsnitt i vinter. Kommer ta med er på mycket åkning, både racing, freestyle, freeride. Vi kommer testa lite olika maskiner, lite olika inställningar. Ta med er på det också, lite den tekniska biten, så ni får vara med där också. Sen teamgrabbarna i år ska vi kanske presentera. Vi börjar med racingen. Marcus Ogemark kvar, kommer köra Pro Open. Vi har även Pontus Engström som gör comeback i år, som körde för oss för 2 år sedan. Sen har han haft ett uppehåll 1 år, nu är han tillbaka, kommer köra provstopp. Vi har Anton Bodin i junior, 14-16. Vi har Magnus Larsson, vår egen verkstadschef, som kör Sverigecupen i provstopp, och Jocke Eskilsson i provstopp. Det har vi de 5 racegrabbarna. Sen har vi Marcus Nordin, Tobias Hellström på freestyle. Båda är nya i Team Octan för år. Skitkul att ha dem här. Jättegoda grabbar, de är superduktiga. Sen har vi även Ankan kvar på freeride. Vi har Jari Jonsson och Emil Olofsson som också är kvar på freeride. Så det är, vi är 10 åkare i år, så det blir mycket, mycket roligt material och mycket åkdagar, så det är super. Så då, nästa gång ni ser oss blir det väl på skoterns dag, tror jag. Nu är det liksom, det här är lite kick-off inför säsongen, så det känns skitbra. Ni får följa med nu på lördag, så kör vi The Jam. Tobbe Hellström kommer med att köra showen. Men Marcus Nordin har tyvärr skadats uppe på Nolia, gjorde i laxen, så han kommer stå över på lördag tyvärr då. Men ni får hänga med och kolla eventet, och så syns vi snart igen.